Har du gått med i första majtåget? Har du gått med? Det är en lysande reklam för att gå med i hemvärnet. Det är vad det är, Björn. Piketstyrka fan vadå under vadå? Piketstyrka fan bordell under jubel. Vakna Persson, vadå är vadå? Regeringen är här. Vakna Persson, du är vald. Nej, men är det inte vakna Persson... Debatten är slut. Knarken och sådär. Men du, vakna Persson, Sundström är lös. Det låger vanligt. Ja, knark är politik. Ja, så var det. Ja, det är mycket nära. Göran Persson, han säger att han känner till det här sambandet sedan länge. Vilket kastar ett förklarande ljus över den här bilden. Perssons vadå, Rätan vadå? Är det ju det här hämtat ur sjukgymnasten så skulle jag vilja göra en liten nydöning här. Perssons tår spretar. Betänkligt. Ja, Eva, du får en poäng för det var det mest krystade vi har hört hit. Vadå vill inte kallas vadå? Jag vet det rätta svaret. Ja, men tala om det. Vibble vill inte kallas fru. Det är alldeles rätt ju. Ja. Om jag vore en Vibbles man skulle jag inte vilja kallas man heller. Skyman saknar vadå i vadå? Bardisk i riksdagen. Skyman saknar pottan i foajén. Stackars människa. Lasse kommer att be om ursäkt till Gudrun Skyman i nästa program. Nu har vi en advokat med oss, men säger vad fan som helst. Låt inte vadå styra över vadå? Låt inte mobiltelefonen styra över din bil. Jag tänkte på det här nu att när man nu har en telefon där man ringer där så kan ju luft, kan liksom gå hela luftkudden. Jaså? Jo, det är ju i och för sig trevligt för det är lite psykologiskt för en dam har ju både nalle och kudde samtidigt. Kyrkan vill locka vadå med vadå? Ma Oftedal med voodoo. Andas genom näsan, annars rapar jag. Det ser ju faktiskt ut som Ulrika Messing, men det behöver inte vara hon. Ja, det hoppas jag verkligen inte det, för jag hade tänkt föreslå 300 spänn då. Hon säger till Olof att det var du som skulle skicka inbjudningskort. Då, nu när jag äntligen har hittat min bordsplacering. Hjärten kommer schampo i näsan. Svenska kyrkans fria synod har efter mötet i Linköping gått med på en kompromiss och kan tänka sig acceptera kvinnliga präster under vissa villkor. Vid Nobelmiddagen reagerade hans majestät konungen kraftigt på att vissa servitriser valt att arbeta topless. Karl Lagerfelds senaste kollektion innehåller flera plagg specialdesignade för kvinnor som har svårt för att sluta röka. Göran Persson kommer att sänka sina flygkostnader avsevärt sedan han fått anställning på Cirkus Scott som Goran, den mänskliga kanonkulan. God kväll och gott nytt år.